Hej på er och välkomna till dagens vlogg. Jag sitter här och snackar lite med min bästa slayer. Idag så skulle jag egentligen ha åkt in till Gröna Lund med så här ett helt massa typ så här folk med ålder 14-17-åringar från Botswana och alltså där jag bodde i Afrika och så här attraktionen med dem, men sen så bara jag blev inte bara själv med dem, för jag kände bara en i gänget och jag missuppfattade hela grejen. Jag tror att min syskon skulle med också, men nu ska jag liksom bara känna en, så jag bara oj, hör du vad jag säger? Ja. Varför? Jag tryckte ju på stäng av för inte du skulle höra vad jag sa. Okej, allsammans. Jag är då hemma hos Emma och jag ska åka. Vänta. Ja, så jag var liksom på värme och så bara bangade jag, för jag är en ospontan tjej. Och nu så ska jag och Filip träffas istället. Nu kan du berätta. Ja, vi kramar allihopa. Jaha. Helt galen. Jag har inte lagat. Filip, du är galen. Glöm inte nosen och Cupid's bow. Jag har redan tagit på nosen. Men nej, varför tar du där, Filip? Man måste ta den all. Han är helt galen. Och Filip har fått till moppen så han ska bara hämta mig och allting kommer bli helt galet. Oj. Vad sa du? Oj. Det är lite dålig kommunikation. Oh, see the puppy now. Hej, det bästa. Nu är min slayer här. Skjuts äntligen. Gud vad skönt. Pontus har tagit bilen och åkt med sin flickvän. Så jag kan bara, Philip comes here. Hur känns det? Det känns väldigt, väldigt, väldigt bra. Jag är så nöjd. Och så här snygg jag. Du blir nästan. Man är ju snygg när man åker på bil. Den sticker upp jättemycket. Men jag har så jävla stort huvud. Men hellre är det här en cykelgen eftersom jag måste åka. Gud, lite avgas. Rör det jättevarmt. Det blir helt såhär. Ja, för jag åkte jättefort. Jag gjorde typ såhär 55. Crazy boy! Godtaga Cecilia! Och jag säger det här till alla som gör skjutsar. Säg till om du ser en polis. Va? Är du redo? Ja, jag är föddes redo. Du kommer syna. Ska vi handla på Dollar Store lite snacks inför bion? Vilken film blir det? Emoji Movie! Therese Lindgren och Wahlgren och Vita. Vi går enbart för att höra deras... Oj. För att höra när de tolkar. Alltså jag måste bli biobiljetter som jag är elevamstör. Och nu har jag 5 stycken som går ut om 20 dagar. Gud. Då är det Andu. Behöver vi en korv? Behöver man? Jag behöver en hårborste. Hallå. Du behöver en hårborste också. Nej, här är skitbra. De här har jag haft massa gånger förut. De här är super duper bra. Jag rekommenderar dem till alla mina följare. Den här är superbra. Fast jag vet inte om det är just den här. Jag ska köpa en hårborste här. Det kanske är det här samma? Ja. Nej. Jo. Ja, jag tar den här. Nu kör vi! Crazy hairbrushing! Min kamera väger typ inte starta. Kolla, så här blir man på den. Och liksom, kan man starta inte förrän hela den här är borta. Och den här har inte fastnat. Jag vet inte vad jag ska göra för att... Alltså, det går inte bort den. Jag ska låta den lite lite. Det är inte stridig för att inte vlogga. För att nu... Min kanalegre, att den går sönder hela tiden. Alltså, det är alltid stöd med folks kameror. Och den går ju inte att laga heller, för det säljs inte längre och blablabla. Åh, vad besviket. Ny vlogg. Här köpte jag en massa godis, lite gott och blandat. Och Michelles kamera är typ trasig. Den startar inte. Så är jag. Och så ska jag göra. I have no idea. Okej, det blev lite publikligt eftersom kameran gick sönder. Men jag lagade den, alltså. Yeah. Över kameran här så är det lite skit såklart. Och det gick... Oj jävlar, det var inte min granne, min granne också som en bil. Ja. En bil har en buckla. I alla fall. Det är ett skydd och när det stannar på halv... Det måste liksom vara helt öppet för att det ska funka. Kolla. Och det var på halvväg så det gick inte att få upp luckan. Men nu bara tryckte jag luckan. Bara...
skyddat allt vi hade. Och då startade kameran, så känns så skönt. För att jag var ute med min lilla legris liksom. Jag var glad jag över min lilla kamera. Så fick jag lite panik. Jag bara, what am I gonna do without my camera? Min kamera går inte att stänga av. Nej! Nu tycker jag allt vi har. Alltså, vad har hänt? Det går inte att stänga av. Vad ska jag göra? Jag vloggar hela livet. My life vlog. Men vad ska jag göra? Okej, på sidan här så... Fan, nu ska jag visa mig. På sidan så är det en liten grej som man drar för att stängas på. Det stängs av. Och nu drar jag den allt vi har. Hörni, min kamera är superkall. För de medier man också kan lämna på service och sånt där. Jag vet inte vad jag ska göra. Så antingen lämna in på service eller köpa en ny kamera. Vad tycker du? Vad hade du gjort? Lämnat in på service. Ni får se. Ska de trycka ja eller nej här? Nej. Så nu har du köpt på service. Jag filmar på bio för jag... Kameran är kaos. Nu har du bara med mina... Ni måste ha momentaner här. Nej. 15 kronor. Det är då jag som bjuckar på bion såklart. Bästa jag. Det enda fint måste betala är 15 kronor på bioglajer. Ica-lönen, yes. Okej, nu har vi kollat klart på filmen. Den var väl alltså, det var vissa saker som... Det var faktiskt... Men det var vissa såhär saker som var såhär, de bara... LOL. De bara LOL. Ja, de bara... Min mamma med på Facebook. Och så alla bara LOL. Alltså det var ju för 7 år. Alltså. Ja, men det var faktiskt ganska kul. Men... Så kan man också göra. Men vi ska se om man kan se moppen här så. Alltså jag hoppas att moppen är kvar. För att... Nej, jag ser inte den. Jo, där är den. En kvar! Wow, yes! Jag får gå upp på den. Jag... För att där vi är just nu, det kan vara lite här risky att parkera typ. Men den är kvar. Men klockan är inte så jättemycket. Klockan är 7:10 och det är inte så jättemörkt ute så att liksom... Den klarade sig helt enkelt. Kolla, det är liksom jätteljust ute. Jag frågar upp på mig för min kamera är paj. Jag ska lämna in den på Mediamarkt. Du, är Mediamarkt öppet nu, Filip? Nej. Åh fan. Jag frågar på mobil för att min kamera är en kaos. Jag ska lämna in den på lagen. Men filmen var faktiskt ganska nice. Vi håller på i Moji Movie. Alltså jag trodde bara att Sofia Wistam på nere Wahlgren. Och Therese Lindgren skulle med, vi vill inte teckna att de skulle med att dubba. Men det var bara Pernilla Wahlgren, för hon spelade en av huvudrollmaskinen. Man hörde, det vet inte vad hennes röst, men... Man vill ju ändå höra lite från Tessan. Tjej var lite trist, men annars var det lugnt. Vissa grejer var lite skumma, men annars var den lite härligt. Men det var ju från 7 år, så vi inte väntade oss mest. Det var styrade grejen, men... Jag ligger här och fotar i munnen och till Michelle, hon är här. Och kom igen, Filip. Då kör vi. Upp, upp, upp. Mer. Köpa. Aj! Det ser bara superfail ut. Jag är lika led. Om jag tar en bild där du ligger och skrattar. Han har lite kul. Släpp, ta med en rakt. Vad? Vi tar när vi står. Nej, men nej, ta med mig när jag ligger i brygga. Eller när jag kör brygga. Gud, jag har inte gjort det sen. Gambia 2016 liksom. Ja. Crazy pose. Jag gjorde det såhär mitt i sanden. Hur ska man ha händen åt andra sidan eller så här? Alltså, ska du typ vara helt svart? Nej. Vänta, jag måste göra en kom. Borta! Vänta! Jag har den! Stå kvar! Man ser ju inte dig! Jo, tryck på skärmen!
Ja! Men säg det då, du kräk! Gud, jag är helt slut. Jag vet inte. Jag måste det bra. Så, klockan är nu 8:15 och jag har precis varit skjuts hemma Filip. Jag körde halva biten hem, så känns det ju fantastiskt. Nu håller jag på att överföra klipp bara från hans vloggkamera, för att min kamera har ju strulat så mycket. Och då har jag inte velat använda den. Den strulade nu också, jag var tvungen att liksom kämpa verkligen hårt för att få upp det här lilla linslocket. För att sen kunna överföra klippen. Filip, alltså det tar jättelång tid för att överföra ett kort klipp. Det är för att din kamera är så långt bort typ. Men jag kommer. Okej, bra. Men jag tänkte att jag ska lämna min kamera på lagning typ imorgon eller något. Så får vi se. Men jag har förberett video som kommer upp fram tills den... Jag vet inte, typ såhär 14 september typ, så det är såhär... Tog du 3 av mina klipp? Men vad tog du för mina, gud, det var tallmaterial! Men jag tog inte ens 1 överfört sen, gud. Åh, vi får se om jag använder det ens. Jag ska överföra 10 klipp också. Nej, vad tog du för några klipp? Men, bästa du! Här. Ja, nu är överfört. Den vi har valt där. Sen har du bett lite om bion, för jag vet inte om jag bettade det eller inte bra. Men gud, det var... Och sen på Dollarstore, för jag har inte vloggat om inte på Dollarstore heller. Och sen ska jag ta ett klipp när vi åker matta också. Men gud, det var att hon bara tar mitt material, hörni. Hon är ingen bra vloggare, hon vloggar inte själv. Men min kamera är ju fucking pajad ut för dig. Glöm inte att gå in på min kanal här uppe. Jag länkade faktiskt in i senaste videon. Gjorde du det? Ja. För när jag kollade så var den inte länkad. Nej, jag gjorde det precis efter, men du är ju så himla snabb. Ja, men när jag kollade så var två Jonas Blue videos länkade, men inte min ciao. Va? Jaha, nej men alltså det var för tydligt länge, du måste gå in på din kanal, kopiera länken och... Ja, jag förstår. Ja, jag skrev min kamera på landning imorgon, och imorgon ska jag döma lite handbollsmatchet. Imorgon kommer jag inte vlogga, men... Ska du min telefon igen? Eller kameran, så är telefon. Ja. Jag vet inte, jag kanske hade fel. Jag känner verkligen så tråkigt, jag vill inte lägga pengar på det här, men jag vill ändå vlogga liksom. Så jag tänkte bara att... Tack för att du kollade på dagens vlogg. Tack så mycket! Glöm inte att prenumerera på min kanal! Hejdå! Åh, vad är det bästa Slayers? Följ vår fanclub, Slayers fanclub. Punkt powerbank. Never mind! Har ni 3 sådana här? Alltså 3 personbilar och en husbil och mobil. Jag vet inte, vi hyr ut en bil också. Min kamera funkar nu. Jag vet inte, vi får se. Puss, men jag är glad jag blir. Slay! Vem vill själv spara pengar? Gud, jag har upp knocket av din lilla skärm. Säg hej då! Jag säger hej! Hej hej! Hur var bion? Jättebra. Kollar ni på emoji-movie? Ja. Gick ni ut ur halva filmen? Nej, vi såg hela, vi kunde inte se, men vi... Var med. Hur var det? Jättebra faktiskt, det var ganska nice. Kul för att vara en 7+-film. Gud vad glad, jag tar avslag vågen, men jag är så glad att min kamera funkar, men kameran stod och funkar ett tag. Jag fick inte upp den här grejen och allting, det var helt katastrof. Men nu funkar den, jag är verkligen så tacksam. Jag vet inte vad som hände, måste bara bli något litet knasat. Behövde lite tryck, jag vet fan. Något som jag är min tacksam för dock är att det är bränd popcorn i hela huset. Tack Emil. Men det är bränd. Jo, och att jag lämnat... Det här! Har du sett min vlogg direkt i vänner och gav mig en liten bild på den? Det här är Filip! Det var väl långskämt. Jag fick den i 5% bland annat. Dock är jag också min tacksam för är att jag glömde min balkong där öppen och flöver ner och moppe i kalla kläder. Så jag bara på mig en liten college tröja och byxet var superkatt till min Filip för att han vantar upp på min jacka. Så att nu är det lite bra, så nu ska jag klippa ner och bara kolla på lite YouTube. Ladda upp inför att ställa alarm klockan 5 imorgon mitt i. Känns inte as. Känns like girl. Jag ska, vad ska du göra imorgon? Vad han måste stoppa. Klockan 5? 8-14. Varför ska du gå klockan 5? För att det tar en halvtimme och åka dit och man måste vara där tid. Vart någonstans? Lidingö! Exakt. Imorgon ska jag vara med Frida. Frida i Lidingö. Så att vi hörs på tisdag. Vänta, Nej, det var inget. Jag tänkte, ni som inte vet vem det är, när vi hämtade Tarzan, filmar du när vi hämtade? Ja men Mila, ska du titta på den där? Det var hon som var med då. Ja. Hej då vlogg! Kan vi inte säga som någon youtuber säger då? Så. I love you, stay flawless, bye. Inte typ Thomas. Jo. I love you, stay flawless, bye. Men gud, försöker du vara cool där? Åh, Tumblr! Slay. Slay go.